Vi ställer ju grejer hela tiden och köper grejer hela tiden. Det är roligt. Det är nästan så. Nej, det är väl inget roligt. Det finns två saker i världen som luktar fisk. Det ena är fisk. Och välkomna tillbaka till en ny video. Jag heter Jonas Livros, men det vet ni säkert redan. Men för er nya tittare, vissa kanske är nya, så kommer en liten presentation. Jag heter Jonas Livros helt enkelt. Här är vi bygger en garderob. Och det ser inte mycket ut för världen just nu. Men det ska komma se ut ungefär så här. Så, har du fått bygga garderober då? Det ser bara runt så här. Kommer bli kanon där. Nu drar vi hem till paket. Det kommer en käring som vi tutar på precis. Vad heter det? Jo, vi ska hämta ut paket för att vi beställer grejer hela tiden. För vi håller på Shopaholics och nästa månad blir det nog Lyxfällan för oss. Vet inte vilken adress du bor på? Nej. Då förstår jag att du inte har koll på ekonomin och du inte ens vet var du bor. Nej. Och man vet inte heller var ni bor. Nej. Så det är här ni sitter och grunnar på var ni bor någonstans. Innan det blir Lyxfällan så ska vi åka hem till ett paket. Så ni får följa med. Och sen ska vi dra och käka lunch. Idag är med. Idag är med? Lunch behöver den väl varje dag? Idag är med? Finns det mat hemma? Finns det mat hemma? Okej. Okay. Vi får se hur vi gör då. Men först paket. Hej. Tjena. Hej, vad gör du? Jag håller på i en WC. WC? En WC-fixur, kör du. Sitter du och bajsar eller? Du, mina kranar har kommit, eller ja, de vi beställde kom aldrig, så vi köpte för att bygga hemma istället. Ja. Kom och fixa det på en gång. Vad säger du? Kan du komma och fixa det på en gång? Nej, är du jävla, du måste ha lite för samtidigt, vet du. Ja, men du får en timme. Ja, nej, fan vad schysst. Ja, nej, men du, de är här i alla fall. Den här veckan? Ja, det är onsdag och det är torsdag och sen är fredag. Det är det jag menar, så att kommer vi två idag då? Ja, absolut. Ja, nej, men gör vad du kan. Hej. Jag gör vad jag kan. Hej. Petra? Nej. Där är fiskbilen. Det finns två saker i världen som luktar fisk. Det ena är fisk. Vad är det andra? Du. Jag. Det var två paket nu, Petra. Ja. Är det den där jättedildon du beställde? Nej, det är inte bara Bauhaus där. Där är den. Där kommer den. Tack. Får se, vad fick du? Fick hemma. Mm. Ja, och jag fick Bauhaus-paket. Det är perfekt det. Åh, hej! Vi håller på att bygga garderober idag. Så ni får hänga med och bygga lite garderober och sen så ska vi öppna paket och så ska vi... Vad ska vi göra mer? Nej, det får vi se! Ni får hänga med helt enkelt. Ja, här håller vi på att bygga garderober nu då. Stommarna är snart färdiga, det ska vara stommaren där också. Yeah, stay tuned. I'll be back. Vi är fortfarande inte klara med renoveringen så att vi beställer ju grejer hela tiden och köper grejer hela tiden. Det är roligt. Baker. Ska vi se vad den är här då? Bubbelplast. Det är alltid roligt. Garden lights! Det är alltså garden lights. Det är att sätta i gräsmattan och lysa upp punkter i trädgården så här. Nice som fan. Ska vi se vad är den här då? Det är bra för slutet. Det här är kranar till handfatet. Vad tror ni det är för färg på dem då? Hej Petra! Har du snus? Nej, jag snus. Ska jag snusa? Nej. Visa den här för kameran då, vad det är för någonting. Så ska jag snusa lite. Åh, oh, vad fin! Här har vi en kran. Här har vi snus. Grov bak. Jag tar med en feting. Sådär, du ser. Sådär ungefär tar jag. Petra! Så här mycket tar jag ungefär. Gör så här. Sådär. Nu har jag riktigt snus. Här då har vi guldkran. Jag bara...
större här, tror du. Sa flickan. Vi går in i badrummet och kollar. Här har vi köpt en sån här riktig jävla bling bling lampa. Bling bling motherfucker. Det här spegeln är bara tillfällig. Den är bara för att vi ska beställa den. Så den kommer ju vara så här då, Petra. Här nere kan man. Ja. Nej, kom och vänta på bilden. Du rycker flickan, säger jag. Kom in först. Han tar det lugnt. Fint, vad fint. Ja, släpp den dessut lite. Kan man stå där och borsta tänderna sen? Mm. Fint. Så då har vi två sådana där. Och två duschar. Kommer bli kanon det. Så har vi ju nischer, sådana här som lyser. Där. Ganska mysigt, va? Här ska vara en duschvägg som går härifrån till hit. Med en dörr på mitten. Helt i glas. Fast med spröjs. Och spröjsen ska vara i guld. Ser ni snuten förresten? Så att när jag kommer och går där så va? Det enda som fattas är duschväggen nu, spegeln och högtalarna. Hela huset ska jag ha högtalare i varje rum. Så att det har vi dragit kablar till och så här. Så vi ska bara såga ut det. Och sen sätta in högtalare. Så det kommer bli... typ 7 olika förstärkare i serverrummet. Ekar väldigt mycket in. Jag står så här och pratar så hör ni mig bättre. Det kommer vara ett riktigt toppmodernt sväng mycket elektronik och riktigt jävla fräscht. Hela huset kommer bli kanon. Ska vi berätta vad det har kostat? Nej. Nej, de brukar vilja veta sånt, men då skiter vi det. Det var skitbilligt. Nu drar vi vidare. Köket då. Det är inte jag som låter, utan det är diskmaskin. Vi är nästan klara. Det fattas lite. Så vi går igenom vad vi har gjort. Vitrinskåp, platsbyggt, så här va. Ja, det är dimmerbar belysning överallt. All belysning i hela huset, precis som all elektronik, går att prata med. Så man kan säga, okej Google, släck kök. Visst, stänger av 11 enheter. Men nu funkar det inte, för att det är någonting som är fel. Så att nu funkar det inte. Skit där. Belysning, så lyser så här mys. Sen har vi byggt en köksö, det vet ni ju. Vi har två blandare, en i diskbänken och så har vi en här då, så att man kan typ som en salladsgrej liksom, salladsvask man kan stå här och hacka lök i köket. Hacka lök i köket. Barstolar här, som man kan sitta här. Här kan man sitta en gin tonic, tack. Utan tonic. Här då, står man och lagar mat. Rejäl häll, feting häll. Och så en rejäl fläkt då, med touchgrej. Fattas kakor, det kommer snart. Vi har inte riktigt bestämt oss vad vi ska ha för färger. Hänger fina lampor här uppe. Fetinkylskåp som man kan prata med display och hela skiten. Det har ni ju sett tidigare. Ismaskin, krossad is, vanlig is, vatten, allting. Det här kylskåpet är helt sinnessjukt. Det finns allt. Du kan kolla på tvn, du kan göra allting. Det finns vindkyl, det finns massa olika funktioner, det finns fläktar, du kan ställa luftfuktighet, allting. Det finns 3 olika kameror i kylskåpet så du kan kolla vad du har i kylskåpet när du är i affären. Till exempel, då kan du bara säga, vad behöver vi så? Du kan även ställa in så att kylskåpet tar om för dig vad du behöver köpa hem. Perfekt. 2-1-ugn då, vet du. Kan du öppna hela om du vill, eller kan du dela av den. Kan du ställa in så här så att du har olika, kan du ha en temperatur uppe och en nere om du vill. Den här är också smartfunktion så du kan se allting i telefon och du kan liksom ställa in allting via telefon och sådär. Mikro fattas. Den kommer komma här sen. Mm. I köket då fattas det lite foder runt fönster, taklister, golvsocklar. Här ska det hänga upp en tv. Sen kommer köket vara klart ungefär. Vi har gjort typ hela övervåningen men jag tänkte att när det blir klart så ska vi köra en house tour där uppe också. För uppe var det ju en lägenhet förut. Så Nellys rum till exempel var ju ett kök. Nu är det ju typ klart där uppe. Vi har lagt in mattor och grejer och så här. Men det fattas så här foder och skit runt fönster. Så när det är klart tänkte jag att då kör vi en house tour uppe också. Taken då kommer vara liksom lite sån här klassiska rosetter och grejer och stuckaturer. Så att det, för att det här är ett gammalt direktörshus liksom. Det är väldigt högt i tak, det är fiskbensparkett. Så att vi ska försöka efterlikna det här gamla så mycket vi kan. Och blanda det med modernt, med liksom spottar, högtalare och sådär. Det kommer bli riktigt nice. Yeah. Hej. Hej.
Finns du? Nej. Medan Petra håller på med garderoben så tänkte jag greja lite med den här belysningen till... Vad heter det? Trädgården. Det är så att vi har tre stycken träd på gården. Plupp, plupp, plupp. Nu är det inte så mycket löv på dem, men de är jättefina. Det är typ som en... vad heter det? Lönn? Eller fan heter det? Det här skiten som... Toronto Maple Leafs. Det här... Sådana är det, fast lila. Mörk lila, jättefina träd. Och då tänkte jag sätta en sån här på varje... Under varje träd som lyser upp, så att när man kommer upp, för det här huset ligger lite på, som på en höjd, så man kommer upp så ska det liksom varje träd lysa. Sen kommer det sitta fasadbelysning och massa olika belysning, så att när huset är målat sen, det kommer ju bli helt vitt. Då ska det vara liksom som en... Hela huset ska lysa liksom när man kommer upp. Hela huset ska lysa som en stor fackla liksom. Fan, jag beställde en dimmer också. Var är dimmen? En liten fjös som man kör ner i marken om man ska ha markfjös. Hängrännefäste ifall man vill sätta de här på... Så. Fräscht va? Sitter den på marken så här och lyser upp. Kommer bli riktigt nice. Jag tänkte att vi ska gå ut och montera den här skiten. Och har vi tur så kanske det skymmer på lite. Så vi kan filma hur det ser ut. Annars kommer det i en annan video helt enkelt. De här tre träden är det jag pratar om. Det i mitten är lite litet. Jag vet inte varför det inte växer. Om det är någon som tittar på det här, som är trädgårdsmästare, som kan komma hit och klippa dem lite. Eller ge tips på hur man ska få dem att blomma ut. Så hör av det. Min tanke är då att de här typ ska sitta liksom så här. Och lysa upp mot trädet. Så att de lyser på kvällen. Hej. Hur går det för dig? Det går bra. Snart är denna färdig, vet du. Jaha. Vi kommer ha så att det är min vägg här på den sidan blir min vägg. Och här blir Petras vägg då. Sen ska Petra ha ett, får jag visa den här? Pattröre. Mm. Det är Petras gravidmage. Den vet jag inte vart hon ska, men här ska det vara ett sminkbord sen och sen spegel och skit så man kan sitta och sminka sig om man vill göra sånt. Och så kommer det vara glas här i mitten. Där jag kan ha mina dyra Rolex-klockor och grejer som jag ska köpa någon gång. Smycken och bös. Tada! Du kan andas. Jag andas ju så jävla högt, har du tänkt på det? Nej. I filmer, folk frågar lite varför jag är så anfall. För fet säger jag då. Stommar. Men det är mycket kvar. Kommer bli bra som fan. Nu ska vi dra till McDonald's. Du måste säga, var? Nej, det blir ingen god. Hej! Vad fan? Vad fan har du? Jag ger dig, du kommer köra sönder dörren. Vad fan håller du på med? Vad ser du? Den här kommer han nu. Ja, men den här gången så ser vi till och med vad som händer i den andra bilen. Det är kanon. I sommar tänkte jag köpa vattenskoter. Det är fint väder som åker vattenskoter. Ja just det, den är ju satt bakom mig och jag skickar kastare. Det var så jävla roligt. Everybody asked me how I know. I smiled at them and said she told me so. Everybody, everybody, everybody.